Välkomna hit till Kronobergs slottsruin. Jag heter Åsa Alering, jag är arkeolog på Kulturparken Småland. Och jag heter Håkan Nordmark och är museipedagog och historiker på Kulturparken. Och vi tänkte i den här filmen berätta lite om slottsruinen men också om slottets historia när det var i funktion. Kronobergs slottsruin är ju starkt förknippat med Växjö stad och med hela länet som faktiskt bär slottets namn. Någon gång mellan år 1351 och 1444 så byggde biskopen i Växjö en borganläggning här ute på udden. Det var antagligen så byggde man ett torn och sen under oroligheterna på 1400-talet så bygger man också hus av sten och trä här. I samband med Gustav Vasas reformation och den stora Dackefejden under 1500-talets andra kvartal så går den här platsen ifrån biskopen. Kronan litar inte längre på Växjöbiskopen utan borganläggningen går till kungamakten istället. Och då får den här borgen en helt ny funktion. För det första så ska den skydda mot nya inhemska uppror mot staten. Den ska också fungera som en gränsborg mot de ständiga danska härjningarna. Det här var ju en tid då den danska gränsen låg betydligt närmare än vad den gör idag. Platsen skulle också fungera som ett centrum för skatteuppbörden i Kronobergs län. Så kungen hade tillsatt en fogde som skulle vara chef över att bönderna betalade in sina skatter till kronan. Under 1500-talet så blir det här också ett häkte där fångar kunde sitta i väntan på rättegång eller kanske i väntan på dom. Så det är en del av det svenska rättsväsendet. Under 1500-talets slut så hade den här platsen byggts om från en lite enklare medeltida borg till ett kungligt renässansslott. Och det är faktiskt ruinerna av det som vi kan se idag. Jag tänkte vi skulle gå in och titta hur det ser ut där inne. Kom in! Välkomna in på borggården. Slottets rum har ju naturligtvis ändrats lite grann beroende på hur man har byggt om och byggt till det här i olika omgångar. Men generellt så kan man säga att den södra längan här, den är den som är mest inriktad på att försvara slottet. Förutom de här kanonrondellerna i hörnen så har man ju vallgraven och fällbryggan. Här finns också ett ammunitionsmagasin och ett vaktrum för soldaterna som vaktade porten här. Det finns också sovsalar för soldaterna på uppevåningen. I slottets östra länga, där var kök och bagarstuga. Och det var naturligtvis en jätteviktig funktion i en institution som det här slottet där många människor får en del av sin lön i maten de äter. På ovanvåningen här låg den stora fataburen. Det är som en slags förråd där man både har mat och dryck men också serviser och sängkläder och dukar och bonader och annat som hörde till slottet. Det var ju dyrbarheter som man behövde förvara på ett säkert ställe. Västra sidan av slottet, det är egentligen den fina sidan. Här var länge huvudingången till slottet. Och på nedervåningen här så byggde man brukar kalla det för Gustav Vasas borgstuga. Ett stort rum där man säkert både kan ha suttit och ätit middagar och haft rådsmöten och annat. På ovanvåningen så byggdes den stora herresalen. En slags kombinerat sovrum och festsal. Det är också det enda rummet i hela slottet där man har en egen toalett. Slottets norra länga. Här har man haft 2 stycken kanslistugor. Och sen byggde man om det vid något tillfälle till en större sal med stora exklusiva fönster. Det har också funnits en vinkällare här i den nedre delen av slottet. På ovanvåningen här så låg slottets kapell. Människor som levde och arbetade här behövde också kunna ta sig till kyrkan utan att
lämna sin post. Så att det har funnits både kapell och en präst på slottet. Efter 1658, när den danska gränsen slutgiltigen flyttade dit den är idag, då förlorade ju den här platsen sin viktigaste funktion som gränsborg. Och då började man faktiskt plocka ner slottet helt medvetet, så att man tog allt byggnadsmaterial som gick att återanvända. De jättedyrbara fönstren, tegel, stenmaterial och säkert balkar och bjälkar och sånt här som gick att återanvända. Och så byggde man nya hus av det inne i Växjö stad. Sen låg det här slottet i någon slags Törnrosasömn fram till slutet av 1800-talet. Men då var det inte längre staten som var intresserad utav borganläggningen, utan då var det Växjö stad som började rikta sina blickar hitåt. Ja, här på andra våningen i den västra längan av Kronobergs slott, eller ruinerna, härifrån styrdes det stora område från vilket fogden tog skatt. Fogden som sattes till efter Dackefejden, där det här blev statens stora nav i det här området. Det inre av södra Småland skulle vi kunna säga. Så i just detta rummet där vi är nu, ja, ett rum, det är öppet för det saknas 1,5 våning. Här satt fogden och här satt också en skrivare i rummet bredvid och skrev upp allting. Och tack vare att dessa dokument är bevarade så känner vi till den stora förvaltningen. Under slottet låg inte bara själva slottet och kungsgården, som för all del var väldigt viktig, för det var ju dit skatten fördes. Skatten som var naturalier som man säger, det vill säga säd, smör, råg, som ju är ett sädeslag. Det var det stora sädeslaget. Allt det togs om hand på kungsgården som ligger på fastlandet. Men sen finns det andra delar som hör till slottet. Vi har Helgevärma som ligger på andra sidan här. Det är Helgö vi ser här. Där allt vatten från Helgasjön som omger oss rinner ut. Vilket gör att kvarnar som låg där kunde drivas året om. Man höjde till och med Helgasjön på 1540-talet och kunde på så sätt fördubbla kvarnkapaciteten. Och där maldes all slottets säd. Så allt mjöl som förbrukades på slottet, det maldes vid Helgevärma. Så slottet hade flottar som man fraktade varor runt sjön, så det ligger ju väldigt strategiskt. När slottet byggdes upp efter Dackefejden, det hade ju varit en biskopsborg tidigare och byggdes ut till kronans stödjepunkt, så var en annan väldigt viktig del en kvarn som heter Stocke kvarn som ligger i den riktningen norr om slottet på norra stranden av Helgasjön. Och där sågades alla stockar som användes, alla brädor till tak och all brädfodring, allting sågades på Stocke kvarn. En annan stor produktionsenhet förutom Kungsgården, det var Eknaholm, en gård som hade lagts in i slottets förvaltning just på 1540-talet, som ligger alldeles norr om oss här. Sen fanns det åkrar och ängar runt omkring. Slottet hade rätt till fisken på en massa olika ställen och hade fiskare anställda. Så från denna plats, detta rum, styrdes detta enorma område. Så Kronoberg var verkligen ett nav i den statliga förvaltningen, statens nya grepp om det inre av södra Småland som tas just efter Dackefejden. Nu står vi här i slottets kök och bagarstuga. Under 1500-talet var ju Kronobergs slott kungamaktens knutpunkt i södra Sverige. Det var ju inte alls lika stort och mäktigt som exempelvis Kalmar slott. Men det var ändå den administrativa och militära knutpunkten här vid södra gränsen i Sverige. Det innebär att det också jobbade människor med många olika typer av yrken här. Den person som hade högst rang här på slottet, det var fogden eller ståthållaren som han kom att kallas lite senare. Han hette Anders Svensson, i alla fall år 1603. Han bodde här med sin fru och antagligen sina barn. Och han hade 4 stycken personliga tjänare här också. Under honom i rang fanns en kaplan, en slags präst. Sen fanns det också en skrivare och en underskrivare. Och så fanns det en underfogde. Det var ju inte jättemånga kvinnor här på slottet. De som fanns här, de jobbade ofta med mathållningen på olika sätt. Kvinnan på slottet som hade den högsta sociala rangen, hon kallas för fatabursfrun. Här kan man se
hur hon kan ha sett ut under 1500-talet. År 1603 så hette hon Ingrid Nilsadotter. Det var en adelskvinna. Hon måste ha varit läs- och skrivkunnig, för det var hon som ansvarade för att föra räkenskaperna för slottets fisk och bröd och öl och vin och allt det här som behövde finnas till hands på slottet för att ge mat till alla anställda här. Fatabursfrun var ju en tjänsteman kan man säga. Det var ju inte hon som stod och lagade maten och bakade allting, utan det fanns ju andra personer som gjorde det. Men hej, vad har du på dig? Ja, jag är ju då inte så högt i rang. Jag är ju en av de lägst rankade, tillhör liksom det dagliga enkla folket. Och vid den här tiden vi pratar om, sent 1500-tal, början av 1600-talet, så finns det en som heter Lasse Vedekar som jobbar på slottet. Alltså så till att det i alla rummen fanns ved. Jag tror inte han sågade den, men han kanske var med och klöv och bar in och sånt där. Och det var ju livsviktigt, särskilt när det var många som bodde här på slottet. Men det var det ju inte en normal dag när det inte var krig. Då var det ju bara ett 20-tal personer kanske. Förutom då de här tjänstemännen vi har nämnt. Många då småfolk skulle vi kunna kalla det. Som mjölkedejerskor, bagerskor och kokerska och en kock. Och Lasse Vedekar, fiskaren, jägarna på slottet. Och de fick ju lön på slottet, men de bodde nödvändigtvis inte här, utan man hade ju fiskare långt nere vid Åsnen. Och jägarna var ju ute i de skogarna som omger slottet och där vanligt folk inte fick skjuta så kallat högvilt, utan det var jägarna som gjorde det. Sen finns det då, du har talat om rangen här på slottet, och fatabursfrun, hon var ju rätt högt. Hon har lika mycket lön som underfogden. De har samma lön ungefär när man går in och tittar i det. Och lönen var ju inte bara pengar, eller hur? Nej, det kunde vara skor till exempel, eller kläder, eller skinn. Tyg. Precis. Så jag som då lägst rankad vedkar, jag kunde få tyg till mina byxor. Jag kunde få ett par nya skor. Och man får lön 3 gånger om året ungefär. Och det är ju svårt att jämföra hur mycket det är. Men fogden, chefen på slottet, han har väldigt, väldigt mycket mer än alla andra. Men det här med rangen på slottet, det är också så att man får olika tilldelningar av mat. Och det heter, det och det bordet ska ha så mycket. Nu är det inte ett fysiskt bord, utan det är liksom löneklasser. Och då börjar det med, när det är en kunglig här, hur mycket mat han eller hon ska ha. Då heter det herrebordet. Det är de enda som får färsk fisk och vetebröd och sånt. Sen kommer fogdebordet. Sen kommer svennebordet, och det låter lite konstigt, men svennerna är ju uppvaktningen, hovet helt enkelt. Sen kommer ämbetsbordet, alltså tjänstemännens tilldelning. Och så längst ner spisebordet. Och här i den här avdelningen då i köket och även uppe på Kungsgården så redde man till den här olika maten och tilldelningen. Så det finns olika sorters öl då. Det heter herröl, fogdöl, ämbetsöl, svenneöl och spiseöl. Likadant med brödet. Herrebröd, fogdebröd, blablabla. Ända ner till spisebrödet. Och spisebröd kan man fortfarande idag köpa, och idag är det en delikatess. Då var det liksom vardagsvaran, rågbröd, tunt knäckebröd skulle man kunna säga att det var. Så det är ganska roligt att följa de här olika människorna på slottet, och vi har ju namnet på dem om man vill, med mjölkedejerskorna och kocken och prästen och fatabursfrun som du pratade om innan. Vi befinner oss nu i ett av de 3 utrymmen som finns kvar från den medeltida borgen, biskopsborgen. Och vi är i biskopens bostadsdel. Nedre delen av murverket här är förmodligen 1400-tal. Sen finns det också rester av borgstugan och nedre delen av ett stort torn kopplat direkt till borgstugan. Och anledningen att vi står här är att Nils Dacke intog ju borgen, som det heter. Han knackade på och de öppnade, för biskopen hade precis dött sommaren 1542 när Nils Dacke startade sitt uppror. Och det var ju ungefär 20 år efter Gustav Vasa suttit på tronen, och nu kokade det i hela landet. Alltså strax före midsommar bryter Dackeupproret ut. Och det handlar om klagomål på den nya staten, den stat som Gustav Vasa inför. Allt för många fogdar som tar ut allt för mycket skatt och är alldeles för hårda och förbjuder än det ena än det andra. En vanlig bonde får inte längre jaga i sin egen skog. Man får inte ta ner ek och bok, för det är kungens träd, det kallas regalrätten. Man får inte fiska hur man vill. Särskilt lax och ål skulle kungen ha en del av. Och man får heller inte göra andra saker som jag just nu har glömt. Så anledningen till upproret är helt enkelt
missnöje med den nya staten och framförallt det enormt ökade skattetrycket och minskade bondefriheter skulle man kunna säga. Och det var enkelt för Nils Dacke att få rätt så många anhängare därför att alla levde ju den här nya staten när det nu fanns representanter från kronan eller kungen överallt som kom och krävde att få bo, kom och krävde att få låna hästar och kom och krävde skatt. Vissa gårdar mellan Växjö och Kalmar kan vi säga, de lades in i skatteregistret för första gången. Så de hade ju aldrig betalat skatt, nu blev de rätt så arga. Andra gårdar fick sina procentsatser när det gällde skatten höjd med både 200 och 300% på ett par år. Det var alltså omöjligt att planera sin ekonomi. Så det bubblade med missnöje i landet när upproret startade. Det startar i söder om Kalmar, men Nils Dacke drar sig rätt så snabbt in mot trakterna utav Konga härad och han tog sig hit till Växjö och försökte hålla ting här och få med sig alla. Borgarna håller sig lite halvdana till det här upproret, alltså Växjöborna vill inte riktigt gå med på det, men allmogen, bönderna, ansluter direkt. Och det blir som en löpeld genom landet och Gustav Vasa är helt oförberedd. Han måste till och med på hösten 1542 gå med på ett stillestånd. Och då säger han till Nils Dacke, inte personligen för de har aldrig träffats, men han säger ändå okej, ta hand om det här upproriska området, Dackeland, och se till att det sköts. Och så ska vi ha stillestånd ett år och inte förhandla med någon. Och detta är då hösten 1542. Och det är då Nils Dacke ordentligt slår sig ner här på slottet och sköter det upproriska området härifrån. Han firar bland annat jul här 1542. Nils Dacke drack jul, står det i en krönika, samtida krönika. Och det är ju att man dricker välgångsskål för det kommande året. Inga förhandlingar skulle ske under det här stilleståndet. Man skulle inte knyta några allianser. Gustav Vasa direkt knyter allianser med sin gamla fiende Danmark. In med tyska knäktar och talar om för övriga Sverige vad smålänningarna och de andra är för ett pack. Påstår till exempel att anledningen att de gör uppror är att de inte får sälja skattefria oxar till Danmark. Vilket är helt taget ur luften. Ändå är detta en sanning som fortfarande finns kvar på många ställen. Så på nyåret har Gustav Vasa samlat styrkor, svenska, utländska och går mot Småland och flera slag utspelar sig under våren 1543. Och Nils Dacke blir slagen i grunden. Han blir ifattjagad runt midsommar, alltså upproret varar ett år, 1543, i skogen i norra Blekinge, Rödeby skog heter det, och blir dödad. Men strax innan Valborgs mäss 1543, då kommer det en fogde hit som tar över slottet. Han heter Göran Jönsson Svan och det var en av de värsta fogdarna i det 1500-tals Småland som Gustav Vasa hade skapat. Alltså väldigt hårda fogdar som krävde ut skatten till punkt och pricka och det var anledningen till upproret. Och från midsommar är Nils Dacke död, men redan från Valborgs mäss är det alltså staten som tar över Kronoberg, vilket hade ägts av biskopen fram till 1542. Visste du att nära 50 000 föremål har grävts upp här i och kring Kronobergs slottsruin? År 1935 så drog man igång ett jättestort restaurerings- och renoveringsprojekt av ruinens murar. Och i samband med det så gjorde man också arkeologiska undersökningar. Det var en arkeolog kopplad till projektet, men det mesta grävarbetet gjordes av olika grovarbetare. Man kan nästan förstå att arkeologin inte var det som var mest prioriterat i det här projektet. Det viktigaste syftet med alltihopa, det var att skapa en bra turistattraktion för Växjö stad. Och det enda vetenskapliga syftet som vi känner till, det var att man ville förstå hur borgen hade sett ut vid olika tidpunkter. Och båda de här målsättningarna kan man säga att man faktiskt lyckades med i projektet. Det kom ut en bok 1951 som berättade om slottsruinens historia. Men då hade man fortfarande inte börjat gå igenom det stora arkeologiska fyndmaterialet. Det dröjde faktiskt 20 år innan man ens registrerade fynden. Sen hamnade hela fyndmaterialet i glömska. Och egentligen är det ingen som har forskat vidare på Kronoberg utifrån det här arkeologiska fyndmaterialet. Arkeologiska föremål är ju ofta trasiga saker. Man kan
se dem som spår av olika aktiviteter som har skett här på platsen. Ibland kan de också visa platsens sociala status. Den absolut största fyndkategorin som man har hittat här på Kronobergs slott, det är olika typer av byggnadsmaterial. Och framförallt är det jättemycket glas, alltså fönsterglas, hittat på den här platsen. Fönster och glas överhuvudtaget var ju någonting som var oerhört exklusivt och dyrt vid den här tiden. Så att varje fönster som blåste sönder svor man nog lite extra över. Ett annat stort fyndmaterial hittar man från slottets kök. Det är delar av såna här trefotsgrytor och pannor av bränd lera. Och många av de här tillverkades antagligen i närområdet kring Växjö. Men det fanns ju också exklusiv och mer dyrbar keramik av olika slag som man har importerat från olika delar av Europa. De här lite finare keramikerna, de använder man vid de bättre dukningarna här på slottet, då man behövde lite extra lyx. Man importerade ju också glas för vin och öl som man använde vid de här dukningarna. De hittar vi också spår av här i det arkeologiska materialet. Men det var inte bara dukningarna som skulle vara fina, utan även maten man åt skulle ju vara exklusiv. Och en del av fyndmaterialen, till exempel en del av en aladobform och en späcknål och ett litet saltkar, det visar att faktiskt maten också var riktigt fin och tjusig. Man skulle kunna visa att man var lika mäktig här i Sverige som kungarna och adelsmännen ute i Europa. Kronobergs slott var ju en militär anläggning och man förväntar ju sig kanske att hitta mycket vapendetaljer och rustningsdetaljer och hästutrustning och sånt. Och en del sådana fynd finns ju i materialet. Till exempel så har vi ju bösskulor och kanonkulor av olika storlekar. Lite hjälm, lite rustningsdetaljer och olika vapendelar. Men mycket av de här föremålen var ju naturligtvis tillverkade i bra kvalitet och det tog man ju med sig när man lämnade den här platsen. Det man kanske inte förväntar sig att hitta, det är ju spår av jakt och fiske och hantverk av olika slag. Men den typen av fynd finns här också. Man har hittat fiskekrokar till exempel. Det finns ganska mycket material från smedens arbete. Det är smidestänger och olika saker som smeden har använt. Och det behövdes naturligtvis mycket järn här på borgen. Säkert för dagligt bruk så att säga. Tillverkade ju lås och detaljer till fönster och dörrar och andra saker. Det fanns också en skomakare här på borgen. Han tillverkade skor och kanske hästutrustning också. Så att det materialet som man har hittat, det är sånt som har legat i vallgraven och därför har det lädermaterialet blivit bevarat. Så det är allt ifrån grova stövlar till soldaterna till exklusiva och lite moderiktiga oxmuleskor. Det finns faktiskt till och med också så här stora sulor för barn. I materialet finns också en hel del horn. Här har vi ett rådjurshorn. Under 1500-talet så var det ett kungligt privilegium att äta och jaga rådjur, hjort och älg. Så att det här materialet finns här, det är också ett tecken på att det här är en kunglig anläggning. Det var ingenting som bönderna fick ge sig ut och skjuta rådjur, utan det var kungens privilegium. I det arkeologiska materialet så finns det ibland också lite mer personliga saker. Man får ju tänka på att folk levde och bodde här ute, så att det finns speltärningar till exempel. Olika typer av spelpjäser, mungigor. Man kan tänka sig att man har suttit här och roat sig så gott man har kunnat på kvällarna. Även saxar och nålar och fingerborgar kan vara personliga saker. De kan också ha tillhört en skräddare eller kanske till och med en pärlstickare som har jobbat här på slottet.
Vad ska man då göra av alla de här föremålen från Kronoberg? Ja, nu är materialet nyregistrerat och genomgånget. Och vår förhoppning är ju att man ska forska på det här materialet så att vi får ny kunskap om Kronobergs slottsruin. Hej kissen! Just nu så pågår ett litet forskningsprojekt om glaset här på Kronobergs slottsruin. Och det har också tidigare gjorts ett litet forskningsprojekt om keramiken. Men nu är det dags för alla arkeologer ute i landet att ta tag i det här materialet så vi får ny kunskap om Kronobergs slottsruin.